vad vi har för smaker då? Åh, vad fint. Jag tog pepparlakris igår, det ska inte jag ta igen, så det blir för maxat. Säg det till honom. Tack. Det är min son, det är hans. Jag har en hasselnöt och den är pistol. Vi har ju lagit ett bägare. Den här. Det är med strana. Nej, pistol. 1931 där. Ja, men det här är ju. Någon. Bara den andra vet hur den smakar.